Nu kör vi ett besök till. Ni har väl redan sett ett klipp på en RX-8 med rotomotor för någon dag sedan. Så jag la ut på Facebook, eller YouTube-kanalen för ett tag sedan, att jag skulle besöka en vit Nissan 206. Och jag frågade er vad ni trodde det var för motor. Så idag får ni reda på det för motor. Det var en person som hade rätt i alla fall vad jag såg. Så jag är här hos John som ska få berätta oss om sin Nissan 206 då. Jag har sett den här Nissan väldigt länge och jag vill att få ett garagebesök på den väldigt länge. Så idag lyckas vi egentligen tajma in tider och skit. Så. Ja, nu kör vi. Tja John. Tja. Vad har vi här? En 200. En 200? 200. Europeisk modell då? Jajamän. Ja. Så det är ingen 180 eller 240, så att det är en precis vanlig, ja, 200 så att säga, hästrätten. Och du har ju byggt hela bilen i princip kan man säga. Ja, allting. Mm. Ska vi börja fram och så går du igenom bilen? Ja. Grund och botten så att säga. Detaljerat, ja, vad som är gjort. Ja, det kan vi väl göra. Så mycket som är möjligt att prata om då. Ja, exakt. Nej, men det kan vi nog fixa med. Ja, kör vi då. Mm. Ja, då börjar vi med motorn då. Motorn? Mm. Yes. Ja, det är förstärkt glasfiber också. Aha. Bra. Här har vi. Så det är ju en Mercedes M104. Är det? Ja. Ny topplockspackning och var jag på Grönis handelsstår och köpte 12.9 kvalitet bult. Mm. Bytte ut och sen drog de lite extra. Och det är det som är gjort med själva motorn så sett. Alltså, ja. Den är orörd utan det? Allting är original förutom det. Jaha, ja, det ser man. Så att, sen har jag ju som sagt jag byggt grenrör och satt på en TB70-03 turbo och sen byggt ett nytt insug. Och sen, ja, köpt på min Maxi CO. Ja, spridare, bränslesystem och sånt liksom? Spridare är SMPs 1680cc. Och de går verkligen inte på fullt, de kanske går på, jag tror det var natten på maxering sa 63 eller 64%. Mm. Så det finns mycket att uttaka där, men ja, sen har vi två stycken Datechwerk 350 pumpar. Mm. Där bak med två stycken membranpumpar till en cash tank. Så ja, det är lite sånt. Fuel railen? Fuel railen är bara ett fuel ämne, eller ämnesrör som jag gjorde själv. Ja. Så jag har borrat allting sånt och som sagt insug och allting sånt har jag gjort själv också. Även all eldragning. Och du har svetsat själv också? Jajamän. Ja. Och här har vi en som kan svetsa. Det är jävligt fina skarvar om man ska säga. Det är jävligt bra. Det var lite tätt i alla fall. Ja, och det här är köpt antar jag? Eller är det något hemma att bygga också? Själva insuget här, eller vad ska man säga? Throttlebody? Det är faktiskt turbanditens. Ja, det är turbanditens. Jajamän, så att jag kör turbanditens turbo och gasbjäll så att säga. Ja, gasbjäll är det, just det, precis. Mm. Så det är det som kommer från turbanditen. Allting annat är som sagt, triggerhjulet för att få triggern till sprutet. Kommer från turbanditen också för att man har en smidig lösning där. Ja, precis. Onödigt att uppfinna hjulet. Ja, fan, det redan finns. Kylare och intercooler, är det något special här eller? Nej, det är en S13 kylare. En S13 kylare som jag bara vänt på tack vare att anslutningarna är på andra sidan. Ja, okej. Okay. Från början. Och intercoolern är en vanlig coil racing intercooler. Ja, inget fancy utan. Nej, den funkar bara. Den funkar, som sagt. Som ni ser, vanlig 640 intercooler, något sånt där typ. Ja, 3 tum bred. Så ja, det är inget avancerat, billigt sak. Ja. Så att ja, det är typ det så sett. Du kör försprut då? Max-tuning. Max-tuning. Ja, max, jag säger V1an där. Ja. Så det är, de har ju gått ur max-tunings, alltså de säljer inte det längre. Då, nej.
Men som sagt, det är jättebra. Jag har det även i min Toyota som står här bredvid också. Har jag. Och både Toyotan och den här har ju Natte på MaxTuning mappat. Mm. För jag tycker att eftersom man bygger spruten så borde den kunna dem rätt så bra. Ja, det hoppas jag. Så att jag är jättenöjd med Nattes, vad han har gjort. Mm, ja, det är bra. Mm. Vad fick du ut för effekt? Jag fick 619 hjulhäst och 753 newton på hjulen kanske det var. På 2, på 1,7 bar sladdtryck. 1,7? Ja. Oj, oj. Vi körde upp en till 2 bar på ett pull, men det gällde bara 3 häst extra. Jaha. Och då bottnade jag turbon. Okej, okay. Så pass. Ja, men turbon är spesad från 630 till 800, så att... Ja, just det. Det är rätt billigt turbo också. Det är... Ja, den gör det den ska ju. Ja, exakt. Så att det är inget fancy där heller. Den funkar väl rätt bra till just Merca-motorn, eller hur? Alltså, turbo som turbo egentligen. Ja. Alltså, det beror på hur allting annat är utformat. Ja, så är det ju. Men som sagt, det är en billighetsturbo, så att man ska inte förvänta sig för mycket, och den håller sig inom effektområdet. Så, att... mm. Så jag är nöjd med det. Sen ja, kanske man skulle vilja uppgradera, men sen måste man sätta stopp någonstans. Ja, du måste köra bilen också. Ja, det är det problemet där. Det ska vi nog få se i sommar, hoppas jag. Så den är inte långt ifrån klar nu. Nej. Det är några små saker kvar. Du håller på i några år. Ja, det är 2,5 år nu. Ja. Men det är för att jag är lite anal ibland, så att kanske inte ska nöja mig. Jag nöjer mig inte med innan jag är nöjd. Nej, du hade något litet oljeläckage förra året. Så du bara, nej, säsongen är inställd. Ja. Nu letar vi upp massa fel och hittar några nya fel som kanske inte fanns egentligen. Typ. Ja, exakt. Så att det är bättre att vara safe än sorry. Ja, men det är kul att bygga också. Jag tycker verkligen det. Det syns på bärsbaren här framme, tycker jag. Ja. Om inte annat. Du har ju gjort en riktig... Ja, jag har krökt alla rör själv och så. Ja. Det är inte... Precis. Kan göra så här också. Går det att ta loss fronten? Jajamän. Ja, just det, för du har ju en rörförare och böjkvikare. Jajamän. Ja. Det stämmer det. Ja, den står ju där borta sen. Här har ni. Den äger ju en sån här riktig rörförare. Bra att ha. Jaha. Ska vi kolla här fram. Här har ni. Egenbyggd bärsbar. Mm. Om det sitter någon 206 kilo där ute nu och tänker att jag vill ha en sån här bärsbar. Är det någonting du kan bygga för en summa? Det är alltid öppet för förslag. Ja. Man måste alltid hjälpa till, så sätt. Ja, som ni hör här. Är det någon som är intresserad av den här? Den är extremt välbyggd. Alltså det är... Ja, den går runt rätt mycket här. Så finns det ju prisförslag som kan tas via PM där. Jajamän. Ja. Ja, just en bra placering på spotterfilter också. Det är bra. Jajamän. Och... halvöppna. Jajamän, CPI så att säga. Ja, med LED-insatser. Godkänt inom drifting. Jajamän. Framskärmar, vad är det för några? Det är faktiskt badass parts, både fram och bak. Mm. Är det. Som bredda 50 mm både fram och bak per sida. Okej. Okay. Gör de. Så den har lite höfter nu i alla fall. Innan så är ju S13 väldigt raka i plåten, så att det tycker jag är lite tråkigt. Ja, de är lite plana, avlånga liksom. Ja, bara. Så att det blir mycket trevligare när den har lite mer bättre former. Ja, precis. Hur ser det ut i framvagnen? Det är hemmasnickrat allting. Och så där är det? Ja, så det är länkar med förlängda 25 mm. Och sen är det omsvetsade spindlar. Är det bara. Ingen förflyttad styr... Ja, jo, jag har förflyttat styrväxeln i framvagnsbalken så att säga. Så att för många som kör med off-rack spacers knäcker sönder. Eller får läckage på styrväxeln. Så att jag kapade av den lite grann och flyttade in den 30 mm framåt till. Ja, just det. Ja, det är många som flyttar den 30 eller 40 mm. Ja, och det är tack vare att den inte ska gå över centrum på hubben. Okej. Okay. Vid spindeln så att säga. Han har elservo, hörni. Det här är guld värt. Och så kör ju han ett breda däck också ifrån. Eller, nej, nu har du smalare däck ifrån, va? Ja, lite smalare. Jag hade ju 8.
Nio nästan. Nio och en halver fram först. Ja. Det hade jag. Men det tog i lite mycket då. Ja. Och då hade jag 18 tum också. Ja, just det. Så att jag pratade med Marcus på 59 North och fixade fram ett par 17 tummare. 8,5 istället. Så jag gick ner till 2,25 fram. Ja, det är lite mer lämpligt. Ja. Och sen gillar jag att man stägar djupet på sätt. Nu ska ni få se. Här har ni ett stag. Här har ni en bärarm. En hubb. Stötdämparen kommer från Kohl Racing faktiskt. Kohl Racing. Ja. Urkapade hjulhus. Yes. Det blåa staget är inte köpt. Det är ett Japspeed stag som jag köpte faktiskt. Bara för att kunna justera kasten en del. Precis, ja, det var det enda jag kände igen. För det hade en kompis också. Mm. Det är inte förlängd bärarm. Jo, den är avkapad så den är förlängd här. Okej. Okay. Vid den så är den 25 mm längre där. Ja. Så det blir i princip som en S14 bärarm då? För den är väl lite längre eller? Nej, så som jag har förstått så är de exakt likadana. Okej. Okay. Bara att spindelleden längst ut är annorlunda. Aha. Så det är det som skiljer dem åt så att säga. Ja. Mm. Vad är det för bromsar fram då? Det är från Nissan 300 är det. Nissan 300 Twin Turbo modellen är det. Så det är fyrkors ok och som sagt tvivel. Är det. Se om ni ser. Ja, de är inte jättestora som ni ser, men de gör det de ska. Oh ja, de är ju gjorda för en bil som väger betydligt mindre. Som sagt, det är ju... Ja, det har ni bra lampa, vet ni. Ser ni slitsade skivor? Mm. Och sen bak har jag ju 300 också. Ok, så att säga. Så det är exakt ifrån storebrorsan. T-sträckan, så att säga. Så det är från Z32 med Twin Turbo-motorn. Precis. Så jag kör ju dubbla ok bak, en till fotbromsen och en till handbromsen. Ja precis, ja det är bra. Ja. Det är ju ett måste typ. Ja, många gillar det och jag tycker det är vettigt så sett. Mm. Ja, ska vi se vad som är i bilen då? Ja, det kan vi göra. Tar vi med oss lampan här så får vi lite lyse också. Det är lite mörkt i garaget här, vet ni. Ja. För vi fick släcka en lampa här som låter lite mycket. Då hoppar jag in på andra sidan. Här har vi handbyggd bur också av. Av mig? Det är jag. Jajamän. Och den är godkänd för tävlingsreglement. Jajamän. Som sagt, jag har inte gjort en vagnsbok på den än, men det är väl tanken att jag ska göra. Ja. För den fyller alla regler så att säga. Som ni ser här, det är alla stagen man ska ha. Ja. Sen har jag ju flockat instrumentpanelen själv och dragit all el och allting sånt. Och sen har jag även en vattenskärd kolfiber handbromsbak. Jag gissar den här handbromsbaken hörni. Den är så guld alltså. Den är helt i kolfiber, vet ni. Mm. Det där är inte ofta ni ser, kan jag lova. Nej, jag tror jag är rätt så själv om det faktiskt. Jag tror också det. Du är lite som lådan där. Stor jävla skiftnyckel har lådan och du har en vattenskärd kolfiber handbroms. Jajamän. Hur är det med styr... styrväxlar, alltså är det rotationen liksom är original då? Ja, allting sånt är original. Ja. Som sagt, det som ändrar det är ju tack vare att jag har kapat och ändrat om spindlarna. Precis. Ja, men precis. Här. Och här har vi också batteriet placerat såklart. Så det kommer ju ett lock över den som är tät också. Ja. Så det har jag liggandes. Precis. Ja, så enkelt var det ju faktiskt här inne. Mm. Det är inte svårare än så. Nej. Och Max ser sig ut, ser ni, det sitter ju placerat lite snyggt här bakom. Jajamän. Där egentligen sitter en radio original. Och som sagt så kör jag med padda och inga, för jag känner inte att det är, jag känner inte för att lägga pengarna på en dash. Så nej. Jag kör en vanlig surfplatta. Ja, men det... Och det funkar jävligt bra med Maxet, tycker jag. Det är jättemånga som gör det så. Mm. De är väl byggda också?
För att man ska kunna köra surfplatta väldigt simpelt. Ja, så det är ju bluetooth-anslutning på allting så den kommunicerar rätt så snabbt. Så att ja, det är lite som laggar, eller inte laggar utan det är lite... Den hänger inte med till 100% utan den kanske är en halv sekund efter. Ah, okay. Så att, men... Men du har väl du har analog oljetrycksmätare och så eller? Nej, det är inlagt i sprutet så att allting sånt... Jag har säkerhetsfunktioner så jag har level 1 och level 2 varningar så att jag har en orange lampa som lyser när allting, till exempel om oljetempen inte är tillräckligt varm och allting sånt. Då har jag en blå lampa, eller en grön lampa som blinkar. Och när oljetemp och vattentemp är bra så lyser den konstant. Sen har jag level 2, 1 varningen, det är ju ett orange sken som lyser när sprutet börjar ana någonting. Okay. Är lite så här, ja det är någonting som inte stämmer. Och sen har jag en level 2 varning. Då har jag en röd ledslinga som lyser som varnar en totalt. Och då har man typ 3 sekunder på sig och lugnar ner så sänker varvet till typ 1500 varv. Annars så blir det dyrt. Annars så stryper sprutet det själv. Ja, just det. Så det är jäkligt smidigt så sett. Ja. Ja, då var vi klara här inne. Mm. Ska ni få se dörrsidan bara så ska vi gå tillbaka den här på bilen. Hemmabyggda dörrsidor också. Jajamän. Du har lackat bilen själv också. Yes. Ja. Riktig garagelack så att det finns lite saker och... Om man ska vara helt anal så sett, men annars är det ingen fara så sett. Jag höll på att dö här precis. Då har vi en tät bränsle eller förvaring här inne där fuel cell och cash tank och allting sånt sitter. Just precis, med tätningslister runt om. Jajamän, och ventilationer. Och det här är rätt vanligt ändå, många gör en sån här typ av tank, eller ja. Enhet då i den här bilen på grund av att det är jobbigt att bygga brandvägg. Exakt, för att slippa det, för jag vill hellre ha en öppen yta. Och för är det inte lite så, bygger du en brandvägg i en sån här bil, det försvinner hela, alltså halva utrymmet i bilen försvinner i princip. Ja, och oftast när du bygger brandvägg så har du kylar bak, jag har fortfarande kylar fram. Men just det, det är ju sant. För ni vet, ni kanske har sett någon som har byggt brandvägg. Man måste liksom, alltså, det hela... Bort runt allting alltså här vet ni. Det bara försvinner och så får ni som ett litet utsiktshål som är ungefär vissa gör det. Det är ungefär så stort. Mm. Och det är inte mycket. Nej, och det blir jäkligt mörkt inne i tycker jag också. Ja, precis. Men som sagt, eftersom jag fortfarande har kylan fram så såg jag inte någon anledning till att göra. Nej. Just precis. Så byggde jag en sån här låda istället som är tätt. Ja, vad har vi här för grejer då? Det är en plasttank. Som är etanolgodkänd och allting sånt. Från Jas eller? Jas eller vad heter de? Jag vet inte riktigt men jag... Fan. Den är godkänd i alla fall? Ja. Jag tror det i alla fall. Den var det när jag köpte den i alla fall. Jag köpte på H2O eller H2M eller vad det heter. Och sen har jag en egenbyggd catch tank där till bränslet. Som fylls av två stycken membranpumpar för gaspumpar. Och sen ifrån cash tanken så har jag två stycken ditchfork 350 liters pumpar. Vart har vi dem? Det är de som är här. Jaha, det är de två? Jajamän. Okej, ja. Så där har du ditchforken och där nere har du membranpumparna som drar ifrån tanken. Ja, där ja. Precis. Så membranpumparna pumpar ju upp ett tryck på 0,2 bar. För det är bara onödigt att ha mer flöde där. För det är bra flöde i dem, men de har ju byggt inget tryck. Men som sagt, ditchworken flöder ju jäkligt bra och sen bygger de ju tryck också. Mm. Och sen att de är etanolgodkända med garanti och allting sånt där så jag tycker det är jävligt vettigt. Precis. Ja. Då bakvagn. Ska vi försöka lysa upp lite? Ja, kan jag. Nu håller jag på att dö igen här. Kolla här vet ni. Jag tror han har planerat det. Ja. Här ska vi se, vi har en liten simpel bärspar här. Jajamän. Med domkraftsuppfästning. Mm. Så det är lätt att hissa upp en så sätt. Just det, du har uppgapat så här hela tiden, ja. Ja, jag tycker det är lite fränt. Ja, det ser lite wheezing ut. Ja, precis. Ja. Så har vi ett avgassystem här. Jajamän. Och det är lågt, som för alla i S13. Ja, jag byggde hyfsat högt ändå. Men som sagt, det är 3,5 tums system ända från downpipen. Så det tar ju plats, gör det ju. Och så är det. Och sen 4 tum downpipe så att säga. Vad har du för stag i bakvagnen?
Gapspeeds, stag, allting är justerbart där också. Mm. Så att allting sitter med Uniball, så allting är justerbart så sett. Stötdämpare? Samma som fram från KL Racing. Ja. Det var mest för att bara köpa någonting för att få den. Och ha några stötdämpare. Mm. Och då har du testat lite och så här, det känns bra eller? Ja, än så länge. De, som sagt, de verkar rätt så vettiga. Ja. Även att de är budgetsaker, men som sagt, om man ska uppgradera så blir det väl ett par BCs eller någonting sånt, tror jag. Och hur diff? Kardan, det är original? Kardanen är en halvvägs är en original. Mm. Så det är bakom stödlagret och bak till bak till diffen så att säga är den original. Och främre är en ihopkok av BMW-kardan och jag kör med en omsvetsad låda som jag gjorde själv. En BMW-låda då? Jajamän, en 37a. Yes. Ja. Så det var Jönköpings motorrenoverare som byggde den kardanen. Mm. Så den verkar funka bra, så de balanserar den och allting sånt. Så. Mm. Har du några sponsorer i det här bygget? Jag har hjälp med fälgar. Ja. Ifrån Marcus på 59 Nordic Wheels. Mm. Jag har känt honom ett par år, så att en trevlig kille som gillar oss att hjälpa till med, genom den här sporten. Ja, men det har man märkt. Det är väldigt många som har fälgar därifrån. Så då köpte jag ett par fälgar till väldigt bra pris därifrån. Ja, skitbra. Mm. Men nu om det blir någon körning i år? Det ska blir det Hultsfred som är bästa banan då, eller? Till början med så blir det ju Hultsfred, som sagt. Ja. Men som sagt, Mantorp är ju... Det är ju ett måste också. Ja, det är det. Så länge bilen funkar. Ja. Det vet vi inte riktigt än, men som sagt, vi har ju varit och mappat den och det funkade bra där igenom allting sånt. Så sen hade vi lite oljekart, men det mesta är åtgärdat därifrån. Ja. Så det blir väl mest Hultsfred och Mantorp i år, för att känna på allting. Och det kommer det komma film på, för det är Hultsfred hemmabana så. Mm. Ja. Nej, men då tycker jag vi känner oss klara. Mm. Ja. Kalas. Bra, hej. Tack.